Your ass caught. You scared of dogs, nigga? Oh, shit! Screw that dog, man! Don't hump him! Fuck you, you son of a bitch! That bitch just fucking bit me, man! Shut the fuck up. Hey, man, get over here! Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no feet in seats yet! Hey, we doing our own thing. What the fuck, man? Damn, boy. Shit, ain't no more indictments. Is that you, nigga? Nigga, shut the fuck up. Just get in. Yeah, that's you, nigga. Sådär, känns som att vi kom till en ny video. Idag är vi tillbaka i GTA Stormhold. Och när vi startar spelet så hamnar vi bara med Franklin här. Mitt ute genom motorväg. Alla tutar och det verkar vara totalt kaos. Ja, det är lite kul. De sätter ju en i så här, alltså random miljöer bara. Och så får man, ja, som om att man bara hamnar mitt i deras liv från ingenstans. Men yes, vi ska åka iväg på lite uppdrag idag. Ni får jättegärna lämna en like och skriva en kommentar om ni vill se mer ut av den här serien. För det är ert stöd som får den här serien att fortsätta. Ja, som får serien att fortsätta, för annars hade jag inte hållit på med den om ingen gillade det liksom. Så yes, glöm verkligen inte att lämna like och skriva kommentarer. Vi kör inte första personen för feelingens skull. Vad var det jag tänkte? Nej, nu kör jag fel. Det var så mycket samtidigt av ensamma gånger. Tänkte att vi skulle köra lite Franklin i det här avsnittet. Och vi ska be oss iväg till hans uppdrag nu. Vad var det jag tänkte mer? Just det, jag vill börja livestreama den här serien som jag har snackat om ganska mycket. Men det är det att jag spelar in så mycket i förväg. Vilket gör att man får liksom inte följa med från där jag var i senaste videon. Utan man hoppar fram och sen så kommer videon och då hoppar man bak igen. Det blir så jäkla skumt, jag måste liksom... ja... spela in mindre i förväg, men jag behöver spela in i förväg för att det ska gå ihop i schemat med allting annat. Så ja, det kan bli lite svårt, men jag ska försöka lösa det till någon helg eller något. Men jag ska försöka lösa det så att vi får upp det. Ja, vad var det jag tänkte mer? Det var någonting mer jag tänkte på. Just det, sen ska vi försöka få upp livestreamen som i videoformat också, så att de som missar liven kan ändå se det i videot. Nu händer det mycket här. Jag har sett att ni vill se vad heter det? Ni vill se cutscenesen lite mer. Jag har skippat dem en del innan, så jag tänker att ni ska få se dem nu. Jag vet att ni dessutom vill ha text, kommer på nu, så det ska jag fixa direkt efter detta. Det känns inte riktigt som det här är jätteviktigt. Vi har inte ens gått 5 yards yet. Jag vet, jag bara frågar. Det är spirit walking, exercises body and soul. It's all the rage. We are women and we are free. Free in an end of patriarchy. We are women. Jag vet inte hur jag går på kvällen eller går. Det är för att hon ser det där går förbi. Så skriker så. Epp, is that your auntie? Yeah, thank God I missed her crazy ass. She's spirit walking this shit now, man. Spirit walking. Det låter så, ja, det låter jätteskumt. Spirit walking. I mean, she cool as a motherfucker, man. Come on. Come with. We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk. All right, Valamar. Tack för er som skrev Anette. Jag vet inte hur jag kom på det i videon, men folk skrev den då. Tack till er. Okay, you tall linky son of a bitch. Nu ska vi hänga på han här. Vi har kan hemma så också. For show, but what you ska ta vägen med. Nu satte vi på texten nu så att ni kan hänga med i den. Jag hänger inte med så mycket i snacket, utan jag är mer. Jag försöker hänga med mitt eget snack liksom. You got to know the difference, man. Fuck, man, great. My home would be very happy, homie. Eller de sätter in en lite här eller vibesen liksom hur det är i de här områdena och sånt och ja, men liksom att folk står så här och röker och snackar. De sitter där på sin framsida och bara chillar. Wait for Lamar. Ja, de ska ändå bak. Alltså. Det är så gött att vi har rattopedaler såna här. Jag har typ aldrig kört en van i detta med rattopedaler. We going up Vinewood Boulevard. All right.
första personen här med. Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common. Your annoying ass. Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up. Ta någon annan väg eller? Jag vet inte hur olagligt vi får köra under missions. Får inte få polisen efter oss innan vi ens har börjat. Ah, du, det här blev inte bra någonstans. Vi kör lite som vi känner. Vi får se om det händer något. Jag vet inte om det här missionet ska vara på kvällen egentligen. Jag tror vi är en fuling och hoppar bak lite så att vi ser någonting. Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about. And I know this much, the motherfucking OGs ain't even giving a fuck about us, though. Man, fuck the OGs, Dean. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme. Wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen. Get snack och så sitter jag i en van och cruiser runt i Design. Det är rätt så ofta då. Ja, där ser ut som en automatbil. Ja, kör växelspaken och sätt samman. Det är mycket roligare att växla detta. Jag hoppas att det smäller lite under missionet. Annars är det boring. Ain't nobody gotta know it was us. Yeah, whatever, homie. We'll see about that. Till världens snabbaste van och så ska vi uppför också. Chop a free spirit, he bark all he like. Hey, I know you drive that Emperor. So why we in this bucket? It's struggling on the incline. I don't care about no hills. I can get guns, dogs, snatched up fools, you name it in the back of this motherfucker. Glad to see you got your priorities straight. Cat snack. Jag har inte att vi ska köra den där. Okej, så ska jag typ kina på någon eller någonting. Jag vet inte, nu ska vi snacka med. Här känner jag till och med igen från storyn. Nu måste jag vara redo med Tengen 2 här. All right, det ser ut att hända någonting nu i alla fall. Well shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, that's bo-bo. Disgusting. What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have it. Nu plockar jag nåt nu. Mark. I ain't sharing no ass to CGF. Ain't nobody sharing nothing. Man, shut the hell up, fuck bitch. Fuck you, nigga. Man, fuck y'all. I ain't there a law against you, Mark. Lite dram här. Jag tror det här vi ska kidnappa. Ingen aning varför, men det är... Det är Lamar som styr och ställer. Oh, jävlar, nu kör vi. Ska vi på riktigt jaga en MC med en van? Gary, ja. Vi ska jaga, ja, okej. Okay. Ja, you see what he's driving. Alltså han har lika mycket hästar i den där som jag har den här typen, fan. Den där studsar genom gatorna. Och we're losing him. Mm. Och ska vi inte dö också under resans gång? Vi måste ta alla risker vi kan om vi ska kunna komma ikapp den där. Men att han liksom kan typ stanna vid rödljus. Ja, jag kör. Det är din vän som går sönder. Du får bara ta smällen alltså. Vad är planen? Kör över han eller? Fan, kan inte han sticka från mig? Okej. Okay. Jag måste verkligen fixera på körningen när jag ska ta honom. Vi borde fan skaffa oss en egen motorcykel. Det får skjuta lite i däcken här. Att ingen ringer polisen på det här då. Vi kör så här. Hoppa! Flytta på dig! Åh, han blev påkörd! Jaha, varför kan inte jag fortsätta? Jävla vännen är ju paj. Alright, vi har jakt här. Ska vi dra åt? Nej, vi har inte springat med pistol överallt kanske. Men jag tänker ifall han börjar skjuta. Nej. Oh, den här bussen är ju kan backa in den någon. Ja, där kommer ju inte hundarna över. Ska vi knuffa över hundarna eller? Nej, han löste det. Nu ska jag jakta efter den här jäveln. Okej, så vi ska kina honom så vi kan inte bara skjuta ner honom. Spring!
Okej, så. Vänta, nu kommer tåg också. Vänta, ska vi... Fan, bromsa, jävla tur det är det. Varför, hur kan jag vara snabbare än hunden? Kom igen. På han. Men slå han då. Det är nu vi ska ha tasen. Vet ni, fick vi en katt sen här? Han var på tåget. Oj. Okej, så vi ska byta över till hunden nu. Så nu är vi hunden. Halt. Vad är det jag ska göra, eller vad? Jag kan inte ens typ styra hunden ju. Va? Vad är det jag ska göra? Switch back to Franklin and sex. Okej. Hur så? Jätteskumma kontroller med den här. Jag drar den här så att vi kanske kan... Tänk att vi har pistolen redo i alla fall han... Jag ska förtjäna för att skjuta mot oss redan ifall han hade ett vapen. Okej, så hunden får spåra här också. Fan vad bra att vi har med en hund i det här läget. Okay. Kan inte han hjälpa oss lite? Ah, vi ska ta... Vi tar de här också, antar jag. Eller? Jag ska byta till hunden igen. Jaha. Jag kan inte kontrollera den, jag fattar ingenting. Ingen, alltså, är det jag som kontrollerar den? Jag fattar ingenting. Nu håller jag bara in en W. Okej, han springer ändå. Nu... Vänta, vi ska ta tillbaka Franklin. Han har hittat en annan hund där. Nu verkar vi gå till det tåget som jag redan sprang till innan. Alltså, jag hade inte ens behövt hunden här, känns som. Jag hade ju kunnat kolla dem här ändå. Och så sticker han ju på andra sidan då, såklart. Men hur svårt ska det vara att få han? Nej, jag tar ju han fan före vad du tar. Okej. Okay. Ja, jag tömde den bak igen. Jag ställer mig i vägen där till knas. Hey man, get over here! Oh shit! What the fuck man? I ain't got no beef with CGF! Ah, men gett så ligger i stan eller vad? Han gjorde inte direkt något jättemot sen, det var att han sprang. Att han lite började veva nu eller något. Ja, det är du, nigga! Fucking idiot! Ja, in med den hunden där bakom. Och vi får köra. Ja. Hey, if you don't train chop, he gonna be a lost cause like you, dog. We gonna stash this dude in my spot. We're gonna stash this dude in my spot. All right. Vi kör lite en sån sväng. We going back to your crib? I've been there when you was in diapers. Shut up, man. You ain't recognize me. I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar. Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our folder stacks. You ain't gonna pick up shit. Fans gonna be on you before you can even... Kanske är dumt att bryta så många trafikregler när vi har någon kidnappare där bak. Men samtidigt har jag inget tålamod för... Och där är ju Farbror Blå också. Okay. Vi kör då. Calling them on the cell phone, you dumb motherfucker. They gonna trace this shit in a second. Okay, vi har Farbror Blå framför oss här. Vi pushar på en. What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Stop the van. And let the out. Okay, men då kör vi in någonstans här. Någonstans. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone. Okay, så Lamar fuck up här då. I'll be seeing y'all soon. The only reason you've been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog. Oh, ska vi ta oss tillbaka till hemmet då? Take me down the cut. Man, what the fuck is wrong with you, nigga? I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga? That was a good phone. A good phone? The cops was all over, nigga. I could have swallowed my card. Try to triangulate that. It's too late. Shit's done. At least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
Alright, så det känns som Lamar är den som får saker att hända här, men Franklin är den som tänker. So your old white dude gonna fix it. We're in my first class. Look, I'm gonna learn some skills, man. Pass them on. There's a whole city out there. Jag fick inget jätteaction där. Men någonting hände i alla fall. You better watch out for them ballers. They're gonna be on you now. The cops gonna be on your ass too. Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do. Lamar skickar allt. No the fuck you kids ain't. Alright, lite ceremonier där. Antar att vi får en save nu. Ja. Jag vill jättegärna spara allting så att man inte behöver börja om. Det är jävligt surt. Ska vi se vad vi gör nu. Jag tror vi ska tillbaka till hans apartment lite snabbt, va? Eller hans hus. Och sen kanske vi byter över till Michael, eller? Sådär, nu byter över till Michael snabbt. Han sitter och sover i mässan. Han har en dålig dag helt enkelt. Vi ska se. Och så ska vi... Ja. Jag vet inte vad planen är. Vi ska åka hem till han igen i alla fall. Jag vet inte varför han var där han var. Han har ju fått en del gäng efter sig nu. Eller ett gäng efter sig för han drog ner deras balkong där. Så vi vill fixa cash till Michael för att betala tillbaka dem. Och vi behöver typ skydda han under tiden. Han chillar på livet ändå. Ja, det är ni som vill se de här katsen sen, klaga inte på mig. Det blir nog lite längre avsnitt av, vilket kan vara rätt trevligt, så... Yes. Men han sitter och skriker. Det låter som han sitter och kör CS helt här. What the fuck you doing? Nothing. Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, a cock that. Go away. What? You go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you. So. What the fuck? Disrespectful little asshole. I can't believe you did that. That's my TV. You don't talk to me like that. I can't believe you. Yeah, I was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole. Yeah, well, why don't you do something? Michael har korsstubben, alltså. Satan. Dra stolen i TV:n. Is that what you want to be hit by your son? Yeah. No. I just want you to do something. Besides, sit there eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Du får ju till och med hänga med i deras liv allting här, alltså, som bygger upp till det här rånet vi ska se senare. Spoiler alert. I'm sorry. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Bike ride then. Jag vet inte riktigt om det är exakt det här ni söker, att vi ska följa med i deras familjeliv här. Bike ride. Kan alla att vi klipper lite under detta? Jag vet inte om ni vill se mig och... Jag har glömt av vad min son heter. Nej, vad heter han? Jimmy. Nu ska vi iväg och cykla då, alltså. Bike ride. Ja, vi får se lite vad som händer. Kanske händer någonting kul under ett tag. Vi ska åka ditåt. You're lucky to even be allowed out of the house after that boat stunt. Ah, nu ska vi ta upp det också, båten. If anything goes wrong, you can just fake your death and start all over. I'm going gray listening to this crap. Station change. Fuck yeah, my jam. Pushar den hela Rolls Royce där från sidan. When yours are so unbelievably fuckface. Eller Jimmy inte ens bryr sig om att vi kör liksom 120 på rödljus och grejer i stan. Han lavan. You were hiding in the head crying kidnap. They just took receipt of your property with payment pending. If it was anything other than what you told me, then that's on you. All right. They fucking stole it. Oh, and who knows what they would have. Just det, vi har fått tag i båten här eller. Expect or want them to get killed. Do you think I'm gonna let some guys ride off with my son? Look, I knew you were a bad guy, but oh, a bad guy. A crook, a killer, a thief, a liar. Ja, det verkar som Jimmy och, eller barnen och frun där vet om hans
historien. För det första missionet var ju alltså way back. Försöker bara sammanfatta lite som händer för både för er och för mig själv. I always knew you were the kind of person who didn't let other people get in the way, but I hadn't like seen that happen before. Yeah, well, that's me, Jim. And I've been trying my best to get things under control for the last 10 years, but that was an extreme fucking situation. And I had to. Okay, så typ 10 år sedan ville det. Wouldn't have done that. Yeah, well, I had to protect you. Yeah, keep telling yourself that when you see their faces every time you close your eyes. Det verkar inte som Jimmy är så jävla glad över att vi räddade hans liv tidigare. Men nu ska vi ut och cykla vid Venice Beach här. Ja, jag hade gärna gjort det i verkligheten, men i ett spel... Nej. Ja, du, jag tar den här, va? If I beat you to the end of the pier, you're buying me a new TV! Race Jimmy to the pier, okej. Caps to sprint. Jävlar, vilken fart vi fick! Ej, det var ju typ... Kul, det är sin första personen. Okej, om han torskar så ska han göra något vettigt med livet. Torskar vi så ska vi betala en tv till honom. Ska han fortsätta sitta där och... käka... ja, vad han vill det. Det här är inget problem, vart är han? Vroom... Jävlar, vilken fart han har. Det är fan inget dåligt tempo, då. Improve general stamina. Increase new stamina. Oop! Det var så fel. Ja, vi vinner ju utan problem. Vad är konstigheten då? Det här är ju grymt ju. Så då. Ja, det här gick ju rätt fort om det, tänkte jag. Jag tror det hände en ganska rolig grej sen. Nu börjar min stamina gå ner. Kanske vi ska trampa vanligt. Han är långt bak. All right. Vi verkar få en son som ska göra något med sitt liv i alla fall. Vad skönt. Dock vet jag inte om jag hade litat på det hela vägen. Okej, min stamina håller på att gå ner. Eller HP börjar gå ner. Men jag tänker att vi trampar på så långt vi kan kanske. Eller han börjar komma i kapp, jag kommer igen. ...150 meter. Han är långt bak, vilket är chill. Jag vill inte ta död på gubben här helt och hållet. Han är ju fan gammal typ alltså. Ja, dock hade jag typ också blivit anförd och cykla så det är jävligt svann. Ja, vi glider in på vinsten lätt här. Så någonting. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, I'm giving it my best shot. Come on, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped and destroy my yacht. Lägger på sidan där och så får mer skit tillbaka. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, oj, det där gillar inte Michael. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck. Dad, wait! Okej, så hans dotter är ute på den här båten och hänger med några skumma typer helt enkelt. Och Michael uppskattar inte det. Så jag, ja, han fick en liten snedtändning här. Men jag tänker att vi går in i den inställningen i fallet. Det var snea söndag och så ska vi... ta sig ut. Det var fan inte dåligt av honom att simma hela vägen bort dit. Först cykla så där, sen bara simma så jävla triathlon vi körde ju. Jag hoppas det smäller lite här. Det hade varit kul. Jag hoppas det var. Det var fan inte dålig distans att simma alltså. Ingen dålig båt heller, satan. För alla har ju gjort det misstaget i GTA Online och köpa en sån här jävla båt. Och sen har man undrat bara, vad fan ska man göra av den här skiten?
Jag tror att alla flesta gjorde det. Jag vet, jag gjorde det och jag bara... Ja. Det var ju kul när man köpte den och så, men sen var det inte så kul längre. Kanske är lite så i verkligheten också att man köper en sån här bara, vad fan ska jag göra nu? 2 år senare. Okej, så vi ska upp här och snygga på några typer då. De verkar ha rätt roliga fester nu. Eller, de är ganska få, men ändå... Oj. Jag vet inte ens vem som är... Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house last summer. What? Yeah. Man, you got a killer pad, man. Isn't it awesome? Let's go. Those walls could talk. You think I do it? Hey. No. Hey. Ain't cool, man. What are you doing? Ja, man ska inte jävlas med Michael, alltså. I like him. What's the problem? You're such a jerk. Come on. Är det här allt som händer? These guys are serious. Yeah, well, so am I. Who wants to see my fucking boat? Oh, motherfuckers! Get on! Now! Yeah, cool. No, I'm about to skin you alive! Okay, now we're going to sit still. God damn it! Okay, we'll just... Go! Oh, jävlar, de andra efter oss, alltså. Oh, de skjuter oss, ja! Men vänta, jag är ju grym på att banga detta. Så, där var en. Där var två. Vad är vi nu, då? You killed them! Oh my god, this isn't happening! Just calm down. Hur han sköt framåt oss. Let me take you back to your brother. Ja, vart ska vi då? Ja, där. Ja, man kan lägga i backen med honom, så det var fan så dåligt. Jag är en sån. I'm an accessory to murder. No, you're not. You're an accessory to self-defense. Jävlar, det var fan inte dåliga skott vi drog där från jetsken. I like did some blow. You did blow? Yeah, I did some blow, and that might like make my testimony inadmissible. Ja, just det, är han som har källat på henne också. Så hon är inte glad på han. Nu lär det bli hög. He's the fucking asshole, okay? He smashed my TV and he took me to the beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like he gets sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Michael ska engagera sig lite mer med barnen och sånt, för det sket sig brutalt. Vi fick skjuta typ 3 skott under det här missionet. Eller under hela den här videon, det var rätt sådär. Men ja, förhoppningsvis smäller det mer nästa avsnitt. Så. Yes. Men nu har vi i alla fall kört den här, eller den här videon blev så jäkligt långt. Så jag tycker vi gör så att vi avrundar här. Och så fortsätter vi i nästa avsnitt helt enkelt. Så yes, nu får jag gärna lämna en like, skriva en kommentar, så hörs vi i nästa avsnitt. Så hejdå!